Man undrar ju hur en, för du, jag förmodar du är en privatperson som har skrivit den här, vad har du för yrke och vad har, hur har du fått reda på de här sakerna? För det är ju inte, det är ju ofta saker som vi ser till testbelagda. Ja. Nej, alltså jag är inte någon privatperson, jag är journalist i NRK och en del av informationen, jag är journalist i norsk TV och radio. Och jag har laget, alltså jag har laget en dokumentar i 2005 som du kan se på YouTube som heter För Pentagons öga som handlar om den militära radarn där. Så det startade ju med sån, alltså jag kunde jobba med det i mitt yrke. Men så har jag också tagit permission, jag har fått stipend och sånt, så där en bok här har jag brukt 7 månader på fri från jobbet då som journalist. Jag är ju journalist. For å forske, men det du egentlig spør om, det er jo hvordan foretak informasjon. Og det er det fantastiske i dag, som vi bare må bruke muligheten til å utnytte mer enn vi gjør, og det er jo internett. Sånn du sitter i Washington, du sitter i California, eller du sitter i Stockholm, eller hvor du sitter i Finnmark, så har du en trolig mulighet til å skaffe kunnskap ved å bruke internett. Jeg har på en måte brukt alle andre journalistiske virkemidler i tillegg, og postjournaler, eksperter, men grunnlaget er internett. Og det som er spennende, kanskje spesielt fra amerikansk side, det er jo at mye offisielle dokumenter er tilgjengelige. Og det er jo offisielle dokumenter som egentlig må være den beste kilden, etter min mening. Var det svar på spørsmålet? Ja, det är ju fantastiskt att du har kunnat sammanställa de här, och det är ju fantastiska bilder du har fått tag i också. Mm. Är det också från internet? Allt är internet. Så det, men det är fascinerande att du, det som är både det skuffande och naturligtvis då när du kommer ut med det, och så känner du att offentligheten inte bryr sig. På en måte, jag känner ju att till exempel svensk offentlighet har varit väldigt intresserad i min bok och mina upplysningar än den norska offentligheten, och det tror jag faktiskt, ja, det tror jag faktiskt är en vårt NATO-medlemskap som gör först och främst. Man har kvärt, man kan gå till att de kan känna att det är vanskligt med en säkerhetspolitisk debatt i Sverige, men jag är ganska säker på det är värre i Norge, och att orsaken är det NATO-medlemskapet, att vi har att vår närmaste allierade, altså, gjør overgrep mot, som er utrolig nærmest uten at det skaper interesse. Tenk på altså, soldater som ødelegger mennesker i, altså soldater som går berserk i Afghanistan og trakasserer, eller altså, på det mest alvorlige, uten at det får oppmerksomhet i det hele tatt. Og det må jo bare være årsaken, må være at det er vår nærmeste allierte. Jeg kan ikke skjønne det. Jag undrar, när du var på Svalbard och pratade, vilka var det du talade med då? Talade för? Nej, jag hade ett öppet möte som det här. Och ja, det var intresserat publikum, flera hade läst boken allerede. Det är ju klart, på Svalbard så är det en viktig arbetsplats. Det är ju inte kommit bort ifrån. Och det måste man ha respekt för. Men det blir ju lite samma som säkert som det som publik känner då, att det här det är inte lätt att följa med här. Det är inte lätt att följa med. Det är inte vårt dagliga liv det här. där ligger ju på något sätt lite utmaningar för mig då, som en slags förmedlare. Jag kan lage bok, men den vem orkar ju läsa en hel bok idag? Nå tenker jeg på å lage en dokumentar for TV, det har atskillig bedre gjennomslagskraft. Jeg har laget en, som sagt, om den amerikanske radaren her i 2005. Jeg hadde et budsjett på 1 million norske kroner. Den ble bra, men norsk regjering og sånt, de valgte da også. Ok, de gjorde inntrykk på politikerne, det vet jeg. Dette var like før endring av regjering i Norge, før vi fikk den SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet som er i dag. Så den nye regjeringen, de fremste personene, de gikk på forsvaret for å prøve å få svar. Men de fikk jo ikke svar som de skjønte noe av. Jeg tenkte passe på å
verkligen rekommendera den här boken som jag köpte direkt. Den kom ut i höstas. Satellitkrigen, Norges militarisering av polområdena och världensrummet. Så att den som verkligen är intresserad har ju inga svårigheter egentligen att få information. Men jag kan ju märka, eftersom jag då sitter i styrelsen för det globala nätverket mot vapen och kärnkraft i rymden, att det finns någon slags, jag vill inte påstå ointresse, men det är som att det blir för svårt. Att, och då, det är en svår sak att komma över. Men jag skulle verkligen rekommendera att ni skaffar den här boken. Den är mycket lättläst, väldigt nöjsam faktiskt. Nej, men du har verkligen hållit en ton som gör att en vanlig människa verkligen kan läsa den. Och om vi ska göra anspråk på att vara någon form av fredsnation, som vi faktiskt fortfarande också är, så måste vi faktiskt skaffa oss mycket mer kunskap. Och den finns. Så jag kan väl också samtidigt passa på att rekommendera att gå in på www.spaceforpeace.org. Där har ni all information och filmer som ni bara vill. Och det är det globala nätverket som jag är med i. Mot kärnkraft och vapen i rymden. Den är oerhört informativ och lättläst med massor med små filmer. För att man ska förstå vad som faktiskt händer idag. Och vi har ju inte berört det som händer i Sverige. Och det är ju rätt otäckt. Jag skulle tro att vi idag ligger före Norge när det gäller rymdverksamhet. Efter vad jag har kunnat förstå. Jag vet inte vad du anser om Sveriges roll. Kan du bara säga vad den säljs för, vilket pris? Jag har lite reklam på den. Nu hörde jag inte vad du frågade. Vad den kostar? 250 kronor har med 15 böcker från Norge. Det spelar ingen roll, vi har pengar. Nej, alltså, men det är väldigt spännande med svensk romverksamhet. Det är ju för att det är svensk näringsliv. Alltså, du har flera sällskap i Sverige som betyder något på det här fältet, rätt och slett. Och så, som man säger, också det som är i Kiruna är... Det är akkurat samma som på mode på Svalbard. Det är den som har sett det med huvudkonkurrenter. De är huvudkonkurrenter på ett marked. Den alltså Kiruna är lite längre söder, så det manglar en passering för att ta alla de 14. Men det är en del som ser bort ifrån då förut till och ja, det är pris och marked här och snacka om. Så att visst man kan pressa pris så vinner man. Så det har varit tidspunkt upprinnelig så var det Sverige som hade den stasjonen på Svalbard. Det var Norge som klarte å utmanøvrere. Så det har vært en sånn konkurrans der da. Jeg hørte i TV-nyheterne om at det finnes en vedeleggstasjon i Sodankylä i Finland. Ja. I norra Finland. Mm. Den har også börjat ta ned information fra rymden. Hørte jeg i en nyhetssending. Jaha. Men känner du någonting till om det och har det någonting med det här spionage att göra? Den i Sodankylä, den är en del av ett samarbete mellan... du har tre liknande anlägg som hänger samman. Du har i Sodankylä, och så har du vid Tromsö, och så har du en tillsvarande på Svalbard. I utgångspunktet så är det här forskning på nordlys. Forskning på nordlys hörs ju väldigt... Norrsken. Norrsken. Høres jo på en måte tilforlatelig ut. Ja, tilforlatelig eller uskyldig ut. Og det er stort sett sivil forskning. Ja, det er utgangspunktet sivil forskning. Men jeg bare får gjøre veldig kort da. Så et av problemene med interkontinentale raketter er å få dem til å fungere i praksis, er hvordan håndtere nordlys. Hvordan håndtere nordlys? Hvordan håndtere nordsken? Fordi at det påvirker reflekser på radarsystem, så du vet ikke hvordan rakettene skal gå og så videre. Sånn for at, og det er jo over de polare områdene man ser for seg sitt angrep på USA, da, så ser man for seg at det er polare områder som raketten kommer fra, enten fra Kina eller fra Iran eller fra Russland. Så det å skjønne hvordan nordskjennet fungerer, det er av stor betydning. Og det er ikke bare noe jeg sier fra mitt eget hjerte, men det har jeg fra John Pike for eksempel, eller andre fremtidende forskere. Så det der egentlig ligger da
poenget i forhold til sodankylde. At de tar ned opplysninger, det er nytt for meg. Det har jeg ikke noe kjennskap til. Det er noe i høst. Ok, ja, det vet jeg ikke noe om. Men det er jo en annen funksjon i forhold til sodankylde, altså eiskattsystemet, som jeg snakket så vidt med en person her, det er jo at de forsker på det å sende energi opp i rommet som kan ha betydning i forhold til å endre på værsystem, altså harpsystemet som er hovedbase i Alaska. Men det er liksom litt uklart hva det egentlig det handler om. Ja, om jeg er rett underrettet, så stelte du frågan til den norske regjeringen, eller om det var riksdagen, og jeg undrer hva det var for frågor du stelte, og hvilke svar du fikk. Det var altså en representant fra det norske Venstrepartiet, SV, Solhjell, som er parlamentarisk leder der, som stilte spørsmål til utenriksminister Jonas Gahr Støre om det er viktig at satellittdata på Svalbard brukes til militære formål, og om det er i strid med Svalbardtraktaten. Og han benekta egentlig ikke, hvis du leser det svaret hans, så står det ikke at man ikke bryter traktaten, men det er mye en opplisting av hva slags regler og system man har for tilsyn og sånne ting, så det er egentlig veldig mye sånn, ikke noe så særlig mye informasjon i det svaret egentlig. Det jeg hadde håpet på, for det her var andre gangen det ble tatt opp i norske Stortinget. Det ble jo tatt opp når jeg laget en historie for den norske Dagsrevyen, som er den viktigste TV-sendingen på nyheter for 2 år siden. Da var det akkurat samme øvelse i Stortinget. Og mitt håp var nå at SV ikke skulle være godta det første svaret, at man ville komme med nye spørsmål for å komme mer inn i temaet. Men da ville jeg ikke, da Solhjell som er parlamentarisk leder i SV, gjøre det, uten at jeg har hatt direkte noe svar på hvorfor på det. Vi har jo en parallell historie i Sverige, Saudi-Arabien, og nå gjør Norge så her, og det var jo naturligvis en överraskning for oss her, kanskje. Hva tror du at anledningen er til at regjeringene gjør så her mot uttryckligen regeringarnas politik? Är det ekonomiska form? Är det korruption? Är det ekonomiska orsaker som för en massa pengar till landet? Eller vad är det som du tror i anledningen till det här? Det blir bara spekulationer, ettersett. Det är i alla fall det som är helt klart att jeg har en sånn følelse av at hvis det ikke er sterkt nok politisk press, hvis det ikke er en stor nok sak i offentligheten, så bryr ikke politikerne seg om å gå inn i tema. De stoler på regel, på embedsverk og sånt. Og det er jo det som er spennende når media ordentlig tar tak i en sak, altså la oss si det med Saudi-Arabia. Når man setter trykk på, når media, når det blir på topp på nyhetssendingen, da tvinges politikerne til å gå inn i tema på en skikkelig måte. Når jeg som en journalist som bor i utkanten av Norge, ikke har noen navn, ikke kan, og jeg får noen oppslag der og der, men det er mange andre ting på dagsorden, så det er lettere å se bort fra det. På en måte. Det må være et kraftig medietrykk til for at politikerne skal bry seg om ting. Fordi at det tror jeg egentlig er svaret. Det er kanskje et svar i alle fall. Det er en spekulasjon bare. Kan det ligge utpressning i det også fra stormaktene? Ja, det kan være det. Altså, det kan det være det. Altså, jeg vet at for eksempel i forhold til en tysk satellitt, som da utgangspunktet fikk nei fra Norge, så gikk tyske myndigheter på Norge og sa presset Norge. Og da fikk man tillatelse til å bruke Svalbard. Det er en avtale mellom Norge og USA fra 2000 om bruk av rommet, romsamarbeid, som legger det, kan være et føring på. Det blir en spekulasjon. Det kan ofte være en sammenblanding av forskjellige ting. Det blir en spekulasjon. Takk skal du ha, Bård Wormdal.
kan väl säga att jag rekommenderar verkligen att ni köper boken. Därför att den är enkel att läsa, om ni tror att det är svårt. Vi måste bli kunnigare. Därför att jag har nu hållit på med det här sedan ja, de 12 senaste åren. Och jag ser egentligen inga framsteg när det gäller kunskap inom fredsrörelsen. Det enda som hjälper är att vara påläst. Och ett sätt att göra det, det är att titta på www.spaceforpeace.org. Man får kontinuerliga informationer om vad som händer i Sverige, vad som händer i världen. Och att läsa till exempel denna mycket nöjsamma bok som Bård Holmdahl har skrivit, kom ut i november. Det är alltså en oerhört viktig uppgift vi har att vara något mer kunniga. Därför att jag håller faktiskt på att komma till den situationen att jag har blivit en riktig... Om jag skulle beskriva mig själv idag så har jag från att ha varit en ganska entusiastisk fredsarbetare så har jag blivit väldigt bitter och förbannad över väldigt mångas ovilja att skaffa sig nya kunskaper. Jag har tappat min entusiasm märker jag och jag är nästan bara arg hela tiden och det är inte bra. Det är väldigt dåligt, men jag ser alltså att man vill inte. Nu är jag en gammal småskollärarinna och jag brukar alltid avsluta möten med att säga att man måste göra lite hemläxa. Man måste göra lite. Och det här, det finns alltså på webben, böcker. Det finns så mycket information så ingen kan idag säga jag vet inte. Ingen kan säga idag jag vet inte. Det är omöjligt. Eller skulle jag anbefale, jeg har en Facebook-side som jeg oppdaterer en utvikling hva som skjer knyttet til boka. Så hvis dere går på Facebook og søker opp min navn, så kan dere følge en side som er laget der.